Hej på er! Vi kör en Sara Jimas vecka här. Idag är det dags att prata om uppföljaren till The Assassin's Blade, Throne of Glass. Har du inte läst The Assassin's Blade så kommer det komma lite spoilers. Så är det någonting du vill läsa, stäng av den här videon och vänta tills du läst den boken. För Celaena har blivit förrådd utav de närmsta runt omkring henne. Hennes kärlek, Sam, är död. Och hon har blivit förvisad till den hemskaste platsen som existerar. Nämligen saltgruvan i Endover, tror jag man uttalar det. Där tvingas hon ihop med andra slava. Hon blir piskad och får knappt någonting att äta. Hon fryser varje natt. Men en dag kommer kronprinsen och ger henne möjligheten att vara med och tävla om att bli kungens kämpe. Men det är inte bara de andra deltagarna som hon tvingas möta i slottets korridorer. Första gången jag läste jag den på svenska. Nu har jag läst den på engelska. Och jag har gett den här 5 av 5 stjärnor på Goodreads. Riktigt bra serie. Och det är så det, ja... Den är grym. Jag tror inte den här serien är riktigt lika stor i Sverige som den är utomlands. Men den borde bli. Jag rekommenderar att läsa den på engelska. Jag tycker den är lite bättre på originalspråk. Jag önskar att jag kunde skriva så här bra som Sara gör. För hon är verkligen en riktigt skicklig författare. Och de här böckerna förtjänar verkligen att stå i så många bokhyllor som möjligt. Men... Det var allt för den här videon. Jag har valt ut 2 videos till som du kan kika på. Men glöm inte prenumerera så syns vi i nästa. Hej då!